Tack för det, Linda. Under ganska lång tid så har vi pratat om terrorhot mot Sverige. Men idag är hotbilden betydligt mer komplex än tidigare på grund av globalisering och digitalisering. Ja, det handlar i första hand inte om militära hot utan om hot där enskilda länder och krafter aktivt försöker påverka både enskilda i Sverige och de politiska beslut som fattas här. Det här sa Säpochefen Klas Friberg när han talade på Folk- och försvarkonferensen i Sälen i helgen. Och nu är han här och det är vi väldigt glada för. God morgon, Klas. God morgon. Välkommen. Ja, men under lång tid så har vi varit fokuserade på till exempel terrordåd i Sverige och västvärlden. Men det är inte riktigt den typen av hot som det ser ut nu. De finns ju naturligtvis också, men... Ja, men låt mig försöka vara tydlig i den delen. Terrorhotet kvarstår, den nivån som vi hade förra året, den kvarstår nu i år också. Det vill säga vi har på terrorhotskalan en femma, eller förlåt, en trea på femma. På femman, ja. Men nu var det Folk och försvar och nu var det frågan om underrättelsehotet. Och det har tyvärr då ökat. Och det har ökat i den omfattningen att vi bedömer det vara ett säkerhetshot igår. Jag säger att gårdagens hotbild är dagens lägesbild där vi kan se inom ett antal områden exempel på där främmande makt vill påverka Sverige på olika sätt eller förbereda sig för att påverka Sverige i ett senare skede på olika sätt. Det är det vi ser och det är ett antal länder som är väldigt aktiva inom det här området. Kan det vara både mot alltså myndigheter, företag men även privatpersoner? Alltså är det hela spektrat? Så att det, kan vara hela spektrat, men man måste ändå se vad då är syftena för detta. Och det är lite olika. Vi säger att Ryssland och Kina och Iran är aktiva i den här inhämtningen som pågår eller påverkan som pågår och de har lite olika syften som vi ser det då. Och utifrån de syftena så agerar de i Sverige. Kina har bestämt sig för att vara världens största och starkaste makt 2049. De ska vara politiskt oberoende, ekonomiskt oberoende, militärt oberoende då. Och de med alla tillbudstående medel arbetar de för att uppnå det. Om man vet om det syftet så kan man se vad de gör i Sverige och i andra västerländer. Ryssland, på traditionellt sätt så förbereder de sig för att kunna hantera en militär situation mot Sverige. Men de är också intresserade av att inhämta kunskaper kring företagshemligheter, innovationer med mera, precis som Kina. Så där har de ungefär samma intressen. Mm. Så att utifrån de här intressena och syftena så är de inne i Sverige och utövar antingen underrättelseverket verksamhet eller de också försöker påverka. Mm. Och det kan vi se att de påverkar individuella rättigheter i Sverige, de påverkar ekonomiska förhållanden, de påverkar vårt politiska oberoende. Men exakt på vilket sätt? För det kan bli så lätt diffust ändå, ja, när du talar om de här frågorna. Snackar vi fake news-artiklar på nätet? Pratar vi information i våra telefoner? Alltså vad exakt menar du? När det gäller att påverka vårt politiska oberoende så kan det vara den typen av påverkanskampanjer som har blivit flera och mer sofistikerade. När det gäller individuella fake news-artiklar och sånt. Typ. Uh-huh. Men när det gäller individuella rättigheter så ser vi att de har fördjupat intensiteten när det gäller att påverka oppositionella i Sverige. Alltså det vill säga oppositionella får och har inte möjlighet att utöva sin yttrandefrihet i Sverige när de är kritiska mot regimen. Antingen Iran har vi exempel på, vi har också exempel på det när det gäller Kina. När det gäller ekonomiskt oberoende så ser vi exempel på en systematisk inhämtning av företagshemligheter, bland annat genom cybervärden men också bland annat genom forskningsdelegationer och annat som är här för att skaffa den typen av uppgifter. Det är obehagligt. Ja, vi ser ju i Svenska Dagbladet idag där Sveriges Televisions vd Hanna Stjärne skriver att Uppdrag granskning är utsatt för intrångsförsök. Mm. Det handlade då om där de skulle undersöka ett ryskt företag, det handlar om penningtvätt då. Är det här ett typiskt exempel? Det här, du blir inte förvånad när du läser detta? Nej, man kan säga så här då, i vanlig ordning att jag kan inte kommentera det enskilda ärendet. Jag hoppas att det är polisanmält för övrigt, för det framgår inte av artikeln. Nej. Men det här är för mig inte något förvånande, utan det här är nog ett väldigt tydligt tecken på vad det finns för avsikter och när den här typen av skenen inträffar. Mm. Hur pass förberedda skulle du säga att vi är för detta i Sverige? Alltså det är ju bland annat er uppgift att se till att uppmärksamma detta, att stoppa och så vidare. Men ett vanligt svenskt företag, en vanlig svensk person... Eller myndighet. Hur väl medvetna om detta är vi? Ja, det kan bli mycket bättre. Mm. För det är inte frågan om att bara vara medveten om det. Det påstår jag har blivit bättre, både bland chefer och i myndigheter och i företag. Man måste också verka det här. Man måste förbättra sin informationssäkerhet, sin fysiska säkerhet och man måste ha bättre koll med vilka personer det är som hanterar känslig information, antingen i myndigheten eller i företagen.
Det behöver man jobba med. Och då måste man inse att det här måste man satsa pengar på. Man måste satsa pengar på sitt eget säkerhetsskydd. Det pågår ju någon slags kapplöpning i världen också mellan, jag menar, som du nämnde Ryssland och nämnde Kina, men det finns ju även andra länder, om att liksom ta ledartröjan vad det gäller underrättelse, det digitala, AI inte minst till exempel. Hur pass orolig är du för att vissa länder inte kommer hänga med i det här racet och kommer bli enkla måltavlor? Jag försöker att inte vara orolig, utan jag försöker att både jag och vi från Säkerhetspolisen agerar logiskt i de här frågorna. Då. Men vi ser ju den här utvecklingen, det är många som ser den. Den går väldigt, väldigt fort och det gäller att ligga på framkant i det här. Det gäller att lagstiftningen hänger med, att våra metoder hänger med för att just förhindra olagligheter i de här avseendena som vi kan förutse. Mm. Under det här året så kommer ju Sverige inrätta ett nationellt cybersäkerhetscenter. Mm. Vad kommer det innebära och kommer det att räcka, tror du, i den här kampen? Vi är ett antal myndigheter som redan 2018, i slutet på 2018, började titta på om vi kunde bilda ett gemensamt cybersäkerhetscenter. Det är FRA, det är Försvarsmakten, det är MSB, det är vi, det är Polisen, det är Polis, Post- och telestyrelsen, Försvarets materiellverk. Och vi är överens om att vi ska bilda ett cybersäkerhetscenter. Men nu har regeringen också sagt att vi ska ha ett cybersäkerhetscenter. Vi kommer att bli bättre på att... Man kan tycka att det är lite sent, eller? Ja, men det är så här att vi jobbar redan med de här frågorna. Vi samarbetar redan idag. Det här blir ett steg till i det samarbetet vi redan har idag. Som naturligtvis kommer att göra att vi får en gemensam handlingsplan i de här frågorna. Då kommer bli bättre på att detektera angrepp. Vi kommer bli bättre på att kunna tala om för myndigheter och företag vad de behöver göra för att skydda sig bättre. Det är en hel rad kedja av olika uppgifter då. Vi jobbar ju redan idag väldigt nära Försvarets radioanstalt med att skydda det mest skyddsvärda i Sverige. Men det här behöver breddas. Vi behöver bredda den här kunskapen ut i samhället så företag och myndigheter blir bättre på att skydda sig. Det kommer vi att kunna göra. Du har ju suttit snart i 2 år som Säpochef. Det måste hänt grejer under den här resan som du kanske inte trodde skulle hända under de här 2 åren i den här utvecklingen, är det så? Ja, men det är klart att det gör. Det här händer ju väldigt mycket både i Sverige och i omvärlden som påverkar oss hela tiden. Och det som är skillnaden idag mot igår är att saker som händer i omvärlden, det påverkar Sverige samma sekund som det händer. Eftersom vi är ett annat land än vad vi var för 10 år sedan. Och det måste vi vara på fötterna och vara aktiva för att hela tiden förutse vad det är som kan hända. Jag är jättenöjd med den organisation jag har som jobbar just på det sättet, att vara aktiva. Ja, tack så mycket för att du kom hit. Det ska bli intressant att följa det här cybercentret och se vad det kan göra. Verkligen. Tack så mycket, Claes Friberg.